Hej och välkommen till Kulturskolan här i Falkenberg. Med den här filmen så vill vi informera om vad du kan göra här på Kulturskolan. Antingen om du vill spela ett instrument och sitta kanske i en orkester så småningom. Eller om du vill måla, eller om du vill dansa eller spela teater. Du kommer i den här filmen även att få komma in på några lektioner för att du ska se hur det går till här på Kulturskolan. Och vad man gör när man går till en lektion. Och jag som hälsar dig välkommen hit till Kulturskolan heter Anders och arbetar som rektor här. Än en gång, varmt välkommen. När du har spelat ett tag så kanske du vill spela lektioner tillsammans med andra. Det är ju faktiskt det allra roligaste. Du kan också välja dans, bild eller drama om du inte vill spela ett instrument. Dans och drama har vi i Falkhallen. Sen du, och så rullar det på. Och i temat godhet och ondska. När du vill bli elev på Kulturskolan fyller du i anmälningsblanketten du har fått hemskickat eller som du tar ut på vår hemsida. Fyll i den och skicka in den till Kulturskolan så ställs du i kö.
När det är din tur så hör en lärare av sig och ni kommer överens om dag och tid för din lektion.